I Sverige är rätten till tandvård en självklarhet för barn och ungdomar. Ingen ska behöva ha tandvärk. Jag gick till tandläkaren med min son Albert för första gången bara för några veckor sedan. Och jag drömmer om att alla i världen ska ha den möjligheten. Och få det där lilla klistermärket efter sitt första besök. Tillsammans jobbar vi på Selmerlöw och Björkman Foundation tillsammans med TP för att sprida kunskapen om förebyggande tandhälsa. Och också för att ge barn och ungdomar som lever i utsatthet en god tandvård genom Kensued Dental Project. Så var med oss, hjälp oss att skapa glada leenden.